Sverige är inte en demokrati, Stefan Löfven. Sverige är en diktatur. Det har jag konstaterat, som har skrapat på ytan. Det är bara ett påhitt att Sverige skulle vara en demokrati. Ja, formellt är vi det. Men i praktiken är Sverige en diktatur. Eftersom myndigheter terroriserar oss människor som arbetar. Fy! Jag skäms över att vara svensk medborgare. Vad har jag gjort för ont för att födas till en svensk medborgare? Stefan Löfven.